Välkomna till konsthallen och till Larrys utställningen. Visar jag 30 interiörmålningar på Edsviks konsthall. Nu är min fråga. Kan ni se någon röd tråd i det här? Det är jag. Det är självklart. Det behöver inte vara att man målar av sitt ansikte. För att det ska bli självklart. Rummet som jag har målat där, interiören. Alltså det är i huset på Gotland där jag har bott i 43 år. De här interiörmålningarna. Det handlar om en rumslighet trots allt. Och det är en superparadox. Men det är som all konst är paradox. För den här ytan är, det är så platt. Alltså alla tycker det är lika platt som stjärnor bakom. Va? Jo, men sen göra... Jag gör en rektangel till på det här ytan, det formatet, va? Och jag kan ju tycka att jag gör en skillnad mellan det och det. Jag kan tycka att den här ytan kanske är lagt på den, eller kan vara på det, va? Sen drar jag... Om det här är en dörrhalva lite grann och det här är en annan, så att det här är bakom där och det här är en uppåt, så finns det nästa då som har ett golv så här. Så här är golvet och här är golvet. Sen finns en ytterdörr. Jag ska förklara lite. Det här, från det här rummet, man kommer till en hall. Det är där borta. Sen är ytterdörren. Ena halvan är öppen. Liksom så utåt, va? Och andra halvan är det här. Och det här är det enda ljusinsläpp i det här halvan. Och det här är ute. Man ser ut. Och det är det här kadmiumgula. Då tänker jag att jag använder den för att beteckna det här ute. Markera det här, jag ska se där det slutar det hela. Och kanske också neråt. Va? Det är nu som vi ska vänta. Ja, de här frågorna jag fick, det var, kommer ni ihåg de som ställde dem?
Var ni frågan? Eller hur frågan har varit? Jag har målat olja i 60 år, 65 kanske. Och sen har jag haft korta perioder med tempera. Underbart material. Slitit ut plåten på Winsor & Newtons kvalitets akvarellåda med en pensel. Utan att jag märkte det. Det var hål. Men jag tycker, jag målar olja, jag älskar material. Väldigt många målningar som har andra målningar bakom sig, va? Och sen till och med det här motivet kan jag måla över. Så länge det går nästan. Och då uppstår det här, liksom, jag måste använda så att det fäster någonting klippigt. Va? Man kan göra mycket utan att man tänker riktigt på konstruktionen bakom, va? Mm. Och liksom, ofta är det så här att jag har rätt pastos färg. Jag målar över någon månen och sen drar jag de här strecken i den blöta färgen. Och kolet rår på det här blöta oljefärgen. Jag har målat ett motiv här i synnerhet som jag redovisar på utställningen. Och det är en interiör. Och det är ungefär, ja, 35 målningar av samma motiv. Och sen är det fem som inte, eller sex som inte har fått plats också.